Uppställningar. Men innan vi gör det så presenterar vi naturligtvis dagens rättsskipare med pipan i mun. Första domare, Bernhard Kalfitsch. Andra domare, Kassel Kraft. Gästande Floby har följande laguppställning. Lagkapten och livråd, Mia Alfred Baltersson. Nummer 2, Elias Pellevisson. Nummer 1, Hugo Mattisson. Nummer 3, Theodor Mattisson. Nummer 4, Filip Eriksson. Nummer 7, Jakob Tegelund. Nummer 8, Ian Perry. Nummer 9, David Andersson. Nummer 11, David Andersson. Nummer 12, Linus Svensson. Nummer 13, Samuel Jackman. Nummer 15, Jeff Lär. Nummer 17, Christian Jokic. Och nummer 6 är då Filip Eriksson. Och på bänken har vi Kalle Nyhl, Olof Florén och Håkan Benjaminsson. Det är dags att presentera hemmalaget. Hav och Volvo. Och först ut är naturligtvis lagkapten nummer 5, Albert Danielsson. Och sen har vi i Hav och Volvo nummer 2, Isak Joelsson. Nummer 4, Matthew Persson. Jonathan Widegren. Nummer 7, Gustav Hellström. Nummer 8, Isak Sandberg. Nummer 9, Johan Ottosson. Nummer 12, comebackande Isak Ljungvid. Nummer 14, Carl Larsson. Nummer 17, spelande tränare Andrew McQueen. Och på bänken så har vi en kvartett med huvudtränare Jonathan Ranger. Ytterligare har han Peter Strandlund. Idag skadad Bradley Stewart. Förutsättningarna för den här matchen är ganska klara. Hav och Volvo tredje plats i tabellen. Floby ligger fyra. Vinner Floby matchen så kommer de att passera Hav och om de vinner matchen så kommer de att befästa sin tredje placering. Thank you.
domare Kalas. Vi har ju till sina matcher naturligtvis mätt upp att bollarna har den perfekta mängden luft, men det verkar som att de släpper ut lite luft där av fördröjningen. Hugo Wattesson som med passade väldigt bra poäng.
Thank you.
att serva. Thank you.
Thank you.
fyra poäng till Florian. Jag hoppas att du är på att kunna fortsätta.
fortsätta sjunga in ytterligare i det här sättet. Thank you.
Thank you.
I've been left to be a funeral and I go get it, I am Parrish. Thank you.
klubb ut reformen 19. Och Flo vill ta sitt 16 poäng.
presterar den här säsongen. De gör det oerhört svårt för Flobby att ta poäng, vilket också visar sig i poängprotokollet. Där har vi vinnersättet 25-16 och nu går vi till en 10 minuters paus där man naturligtvis kan passa på att gå och köpa alla bottenlotten eller varför inte lite gott att äta på eller dricka i kiosken i den här matchen som sponsras av Habo Veteranservice. Yeah.
Jag tror att du är ute på Lilansplats. Är det ditt? Nej, det var precis, det var inte så. Har du ögonen nu då? Nej, det här har jag sagt innan att det här, om jag hade fortsatt så hade jag använt mig en annan. Mycket bättre. Men det är ju, jag tycker att det är som en källåra. De andra, man skriver ju mer mottagare. Man behöver inte gå här. Nej. Jag har ju flyttat ut här. Jag tror Gustav var högst. Han var väl exakt. Gustav får gå bara in och bara smälla. Men sen så tror jag att... Det var tjejt skit bra. Jag tror att det är på laget. Ligger på... Plus. Nej, inte plus. Alltså, plus. Ja, kanske 70. Jag kan kolla det. Jag har ju inte känt det. Jag har sagt att det är mycket bra. Ja, det är bara för plus. Nej, vi har... Det är en sån här. Det är en sån här. Det är en sån här.
Floby behöver ju ändra på någonting. Och Havo behöver bara fortsätta precis som de har gjort. Och efter en sån här 10-minuters paus kan det ofta bli en total förändring av matchbilden. Så de här inledande poängen blir mycket viktiga för att sätta tonen i det här sättet. Det är uppenbart att Flores supportrar inte har gett upp på sitt lag, utan de är klart mest högljudda i den här hallen. Come on!
av Matthew Passalant har försökt få det till nätbyrån i block. Jag tror att nätet fortfarande skakar efter Sörre som du berörde nätbyrån. Fantastiskt förstås.
عن السكتة حب هبلنا وحيونا بلنا أراب فيه دونتو Thank you.
spela matchen. Och jag hoppas att det är 2018. Anna McWilliam vid server. Och nästa poäng är oerhört viktig naturligtvis.
skål upp utan den. Det är det riktigt språk med på. Och Max själv håller ner på servarna. Vad har två stycken 16 matchbollar. Och då begär naturligtvis tränare Kalle Norén time out. Fantastiskt många gånger.
och ställningen superfull 20%. Nu ska vi naturligtvis dela ut pris till matchens lirare i respektive lag, vilket vi gör så fort spelarna har tackat varandra för den här goda bataljen. Så nu skickar jag upp. Lirare i borta laget som var en felsenal i servotagning och försvar Lidrum i Alfred Waltersson. Och i Hador så fanns det naturligtvis många spelare att välja på idag, men han som fick med hela laget att prestera på topp passade nummer 2 Isak Johansson. Vi tackar så hjärtligt för att vi har kommit hit till Sporthall idag och bevistat den här matchen, detta Växjö-Garbo. Och vi hälsar er välkomna återigen den 19 februari när vi gästas av RIK Falköping. Till exempel Håbo, Tyskland, Hela, Tack.